Mät upp en pinne som är lika lång som din underarm. Spänn fast pinnen i en täljhäst och såga av. Det går lättare om man är två som hjälps åt att såga. Använd en täljkniv för att barka. Håll kniven stilla med rak arm och dra träbiten mot dig. Om grenen är färsk så lossnar barken mycket lätt. Fortsätt tälja till dess att pinnen är rund och slät. Rita pinnen på glassen. Börja med att göra två streck bredvid varandra i änden på pinnen. Förläng sedan strecken en bit upp och rita ett märke där glassen börjar. Såga ett litet täljspår på båda sidorna av pinnen. Var försiktig så att du inte sågar av hela pinnen. Sen kan du såga av hela pinnen. När man kliver bort trä för att göra glasspinnen så är det bra att ta hjälp av en kamrat. Ställ träbiten på ett fast underlag och lägg kniven på ett av sträcken. Be en kamrat knacka försiktigt med en träbit eller en klubba. Då lossnar en flisa mycket lätt. Gör likadant på den andra sidan. Rita två små märken där du ska såga. Såga sedan försiktigt ett täljspår på varje sida av pinnen. Ställ träbiten på ett fast underlag och lägg kniven på ett av sträcken. Be en kamrat knacka försiktigt med en träbit eller en klubba. Då lossnar en flisa mycket lätt. Gör likadant på den andra sidan. Spänn fast glasspinnen i en täljhäst och använd en kniv för att tälja rent glasspinnen. Om du känner dig säker så kan du hålla glasspinnen i handen och göra samma sak. Då kan det vara bra att skjuta på med tummen. Rita en rund form i änden på glasspinnen och tälj den försiktigt med kniv. Det är ändträ och kan vara ganska hårt.
Bestäm hur lång du vill att din glasspinne ska vara och rita ett märke. Spänn fast träbiten och såga av. Det går lätt om man är två. Använd en kniv för att runda av toppen på glassen. Snurra glassen runt och tälj bort bit för bit tills du är nöjd. Nu är glassen nästan klar. Måla den gärna med vattenfärg eller oljefärg. Blir den chokladknatte eller en pigelin?